Hur känns det? Känns jättebra. Det är sån toppen start man fick med härliga rummet med råvarukorgen. Det gjorde inte saken sämre. Vi sa det, du har gått med det här bredaste leendet man kan hitta på stan. Ja, men precis. I princip hela dagen. Jag gillar ju att laga mat liksom, och det är ju fantastiskt. Jag är skitnöjd. Det kan ju nämligen vara så att råvarukorgen kan ju vara en hemsk överraskning. Det kan vara något konstigt som vi har hittat på. Och så blev ju de tävlande väldigt negativt överraskade. Men i morse då när Jesper fick se det här härliga, ja, allt vad det var nu med grönsaker och mejeriprodukter och ostar och gott, så man bara ett stort, stort härligt leende. Och då känner man ju att ja, den här dagen kommer bli bra. Kan du berätta lite om det här? Hur du tänkte när du skapade den och... Det börjar nog med just själva fisken, alltså just brödstekt fastnade jag för, och var väl inne på lite andra grönsaker, och sen så snurrade in morötter. Det är ju gott och man kan göra väldigt mycket, och det finns många olika färger. Hela tanken var väl från början, det var att försöka jobba med, nej, med lite som rödingen kommer ifrån. Från början var ju tänkt att vi skulle ha ett barkbröd, och så skulle man ha hjortronen och så hela den här. En liten rolig grej med den gula rödingsrommen tillsammans med ingefärs tapiokan som man inte riktigt ser skillnad på, utan man får lite klös i den. Och den här purjolöksaskan, hur tillagar du den? Bränna av purjolök totalt så det är kolsvart, och så pudra i den då för att binda ihop smaken tillsammans med morötterna som är kokta i de rökta rödingsfenarna. Och i det här fallet har du två helt skinnfria filéer. Precis. Och sen bakat dem försiktigt först, och så sen lindat dem i brödet och stekt dem. Och sen är det då hjortronen här med lite syra kontraster och så. Morötter är ju sött, så det behöver ju lite syra och lite styrka ifrån ingefäran. Mm. Så det, nej, jag tycker det, jag är nöjd med det. Bra tillagad fisk, härligt krispigt, fint knäckigt täcke. Det är samma här kontrast då mellan det krispiga och det krämiga. Bra smaker. Och den här rackan då? Hade vi den redan på det också, eller? Ja, precis. Det är samma sak igen. Men... Jag kan äta en gång till. Den tar jättebra. Du hela kroppen? Ja. Väldigt bra. Mm. Fantastiskt rätt, givetvis. Vi trodde inget annat. Då har vi gjort den. Berätta lite om den. Hur blev det? Hur kände du? Ja, ska man säga, positivt överraskad att det blev, nej, jag är jättenöjd med vad jag presterade, och tyckte vad jag såg när det gick ut, så var jag väldigt nöjd med både finishen och smakarna på det. Det som var intressant för oss att se, det var ju att samtliga sex finalister har valt liknande väg, ja, då behålla köttet väldigt neutralt och jobba med lite puré och tillbehör och runt omkring. Och du valde ju en rödbetsväg. Precis. Tycker det är kul. Det blir ju kanske lite som den här också. Mycket, mycket av en och samma grönsak. Hålla sig till en smak och så hitta den vägen. Ja. Jag tycker det funkar jättebra. Då får man tydlighet i maten. Absolut. Om en stund så vet vi hur det har gått, Jesper. Ja, precis. Lycka till. Tack så jättemycket. Tusen tack. Stort tack. En stor applåd för er. Tack.